går det så bra för AIK nu? Ja, vi förlorade idag med 1-0, men annars går det bra. Svensson, du måste ändå fråga dig. Älskar du oss lika mycket som vi älskar dig? Jag älskar er. Ni är de absolut bästa. Och jag skrev det här för ett år sedan på min blogg. Jag hyllade er. Fili, varför frågar du? Du är helt sinnessjuk. Det är inte jag som har skrivit det. Frågan står. Älskar du oss lika mycket som vi älskar dig? Jag älskar er. Ni är de absolut bästa. Och jag skrev det här för ett år sedan på min blogg. Jag hyllar er. Fili, varför frågar du? Du är helt sinnessjuk. Det är inte jag som har skrivit det. Frågan står. Ja.